Hej och välkomna tillbaka. Nu efter ett långt sommaruppehåll så är badtjärnsprojektet igång igen. Leif skruvar för fullt här på trätrotaren och starten som ni ser här ser ju helt fantastisk ut, så det kommer bli spännande att få vandra den vägen upp till badtjärnen sen. I bakgrunden så ligger de 2000 löpmeter virke som kommer användas till trätrotaren och bryggan där uppe. Så passa på att ta er tid och komma hit sen när det är invigning i början på oktober. Tack och hej!